programmet Ach så, eller som vi också skulle kunna säga, nu måste jag säga något, handlar om goda föresatser, förälskelse, löften som bryts och förhoppningar som infrias. Men framförallt handlar det om nyttan av att kunna lite språk. Ich komme am 10. August nach Stockholm. Det är inte möjligt. Kommer ingen hit? Läs det där en gång till. Ich komme am 10. August nach Stockholm. Jag kommer den 10 augusti till Stockholm. Kommer hon hit den 10 augusti? Det kan hon ju bara inte göra. Ja, men det står så. Det väntar det blir om på torsdag om 3 dagar. Åh, herregud. Hej på ungdomar! Hallå, klicken. Nej, men titta, hur du har ny bil. Nej, ny och ny, men den är nyköpt. Köpte den igår. Så, är du nöjd med den då? Ja, det är. Vad är ett problem med den här? Det är när jag har fönstret öppet så här så kastar folk in en massa brev. Ja, du är ju lik i alla fall. Men det är inte bror din. Väldigt vad du ser bekymrad ut. Jag har verkligen alla anledning att vara också. Vadå då? Hans tjej från Västtyskland kommer hit. Nej, men det är väl kul? Eller vill du inte träffa henne? Jo, visst. Hur har du träffat henne då? Ja, det var en dag förra sommar. Jag var på väg hemåt på cykel, så cyklade jag omkull. Aj. Was passiert? Tut's weh? Det gick bra, ingen fara. Ist wirklich alles in Ordnung? Världens snyggaste tjej kommer fram och tar hand om henne. Tar hand om det? Slog du det så mycket? Lite skrubbsår bara. Jag låtsades för att bli bekant med henne förstås. Och hon var tyska? Ja. Och pratar bara tyska? Ja. Men så sa de något på radio om någon språkkurs som skulle komma i radio och tv. Så då stack jag iväg och skaffade kursboken på stubinen. Ach så. Ja, vet du, det kan vara bra att kunna tyska ibland. Kan det säkert dö. Men... ja, hur som helst så lovar jag den här tjejen, ja, Inge heter hon förresten, att jag skulle lära mig tyska tills vi sågs igen nästa sommar. Nu alltså. Hier hast du meine Adresse. Ja, adress. Gut. Nett sie kennengelernt zu haben. Auf Wiedersehen. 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 Tschüss. Tschüss. Du, Inge! Nästa år kan vi prata med varann! Kyss! Kyss! Sen har vi brevväxlat. Brevväxlat? Ja, det är syrran som har skrivit, låtsas att det var jag. Ja, hon följde den här kursen i radio och tv. Jag vill inte säga att hon har blivit bra på tyska, men hon har blivit ganska bra på tyska för det här dagen. Och nu kommer alltså när Inge hit? Ja, på torsdag. Nu, brev har tagit god tid på sig. Nej, men ta det nu bara lugnt. Det är klart det här ska ordnas. Med tyska är det så finurligt. Så kan du bara säga, ach så. Och sen vara lite lyhörd och höra upp så här ordentligt. Tonfallet hon använder när det blir en paus, klämmer in ett litet ach så, eller lite mer förvånat, ach så. Eller lite upprört sådär, ach så, eller förkylt, ach så. Men vänta, jag har kommit på en idé. Om vi gör så att Henrik är så pass förkyld och hes att han inte kan prata. Men då kanske inte ingen ens vill träffa mig om jag är så förkyld. Nej, det är det. Men du kan vara allergisk. Men hörni, det är en sak jag måste bekänna. Lova inte besur på mig. Vad har du hittat på nu då? Jo, i de här breven som jag skrivit. Ja, jag anar det värsta. Varsågod. Jo, det skulle vara roligt att ha en bror som var kändis. Kändis? Ja, så jag skrev att du var en känd skådespelare. Svensk James Bond. Nej, inte riktigt så, utan en riktig skådis som har spelat Faust i våras. Faust. Ja. Ach så. Och att du ska spela Hamlet till hösten. Hamlet, du kunde ha huggit till lite lagom i alla fall. Ta det bara lugnt. Malin och jag, vi bildar en liten PR-avdelning här. Så tar vi hand om det här problemet och kommer en paketlösning till på torsdag. Nej, nu måste jag dra. Hej då. För då ska du gå. Hur ska vi fixa det här då? Lovar du att lära dig tyska höst? Ja. Och satsa på den där tjejen? Ja. Då ordnar vi det här.
Vi ses här imorgon samma tid, samma plats. Samma tid, samma plats. Kom hit ett tag och så tar du med dig bakelsen. Så, sådär. Och så tar du på den där. Draperar över skallen sådär. Så, eller vad? Ja, så den ligger över så här. Och så fram med högerhanden. Så, genom bakelsen. Så håller du upp den ett par decimeter framför så där. Så lite högre så. Och så tittar du på den lite drömmande, va? Ja. Ja, du, min bakelse säger han, den är inte så svårt. Se bara lite naturlig ut. Men vad går det här ut på egentligen? Ja, det får du veta så småningom. Ja, titta på den nu. Försök att tolka bakelsens innersta väsen. Det är bra. Håll det då. Bra. Schysst. Ja, ska jag ha den här nu då, eller? Ja. Så. Tack så då. Då ses vi imorgon. Auf Wiedersehen, meine Freunde. Auf Wiedersehen. Hej då. Alltså, hade jag lärt mig tyska, hade vi sluppit det där. Nu kan du ta den här och checka upp den eller göra vad du vill. Ach so, da sind Sie ja, meine Herrschaften. Guten Tag. Ein schöner Tag, nicht wahr? Guten Tag, ja, wunderbar. Ja, men skärpning nu, tack, och tala om vad jag ska göra istället. Jawohl. Jo, vi gör nu precis som jag kom överens om. Du ska vara så förkyld. Allergisk. Eller allergisk, ja. Och framförallt så hes så du inte kan prata. Det är klart. Ja. Har du något mer problem? Ja, det där med att jag skrev att han var en känd skådis. Ja, men det är fixat. Ja, okay. Hejdå. Ja, det får du se på torsdag. Jaha. Vet någonting om när Inge? Har hon några speciella intressen? Ja, hon sportar. Jag är medlem i Gribelund sportklubb. Som passiv medlemma. Väldigt passiv. När kommer det här tåget nu på torsdag? 10:30. 10:30. Ja, men då säger vi så här. Vi ses nere på centralen en kvart före. Och nu skulle du och jag behöva ha en liten enskild överläggning. Så att om du, Henrik, till exempel tog och klädde upp dig lite grann till på torsdag. Det är viktigt, förstår du. Du skulle till exempel ha bytt skjorta för länge sedan. Ja, men jag har bytt skjorta för länge sedan. Ja, men då kan ni snacka lite hemlisar. Jo, när ni går fast. Här, den ska du ha på dig. En halsduk, mitt i sommaren. Du ska ju se förkyld. Nej, förkyld. Jag skulle vara allergisk. Ja, men förkyld eller allergisk spelar roll. Var inte så kinkig nu. Så kom ihåg att du är hes så du kan inte prata. Ja, men det är larvigt. Det är... Du ska ha den här också. En hyacint. Det är det du är allergisk mot. Se där. Hyacint på våren eller hyacint på sommaren. Ja, det är samma sak. Jag kan inte traska omkring min hyacint mitt i sommaren. Det ser inte klokt. Du har den helt enkelt i påsen. Och sen när inte Inge tittar på så luktar lite på blomman och nyser. Ja, det här känns fånigt, hörrni. Alltså, om jag hade bara lärt mig tyska där. Nej, tåget är inne. Ja. Känner du igen henne? Ja, men det är klart jag gör. Men jag vet inte om jag vill gå med. Na, da seid ihr endlich. Nett, dich wiederzusehen. Warum hast du denn den Schal um? Mein Bruder ist verkühlt. Erkältet und allergisch. Erkältet und allergisch. Willkommen in Stockholm. Ich bin Marlin. Ich bin Henriks Schwester. Ich bin also die Inge. Guten Tag. Willkommen bei uns. Ich bin ein Freund von Marlin und Henrik. Ich heiße Inge Wolf. Und ich bin Martin Hilding Hugo Manuel Samuelsson. Bitte wie? Martin Hilding Hugo Manuel Samuelsson. Das ist aber ein langer Name. Ja, aber man sagt immer Klicken. Klicken? Ja. Klick. Ach so. Klicken. Du bist also Klicken. Ja, nun, ich nehme das Gepäck und ihr drei macht einen kleinen Spaziergang. Vielen Dank, dass du mein Gepäck nimmst. Bitte, bitte. Tschüss. Tschüss. Da. Für mich? Das ist aber nett von dir. Eine Hyazinthe. Henrik, was für ein Tor denn da? Du hast ja nichts zu sagen hier, du.
mal! Das ist ja fantastisch. Henrik Schöberg als Hamlet. To be or... Nej, men det här går inte. Nu är jag som talar om att jag inte följde den där kursen. Håll tummarna nu. Du kan ja widersprechen. Ja, ich kann sprechen... aber ich kann nicht sprechen Deutsch. Ach so. Skönt i alla fall att hon inte blev arg för att vi försökte lura henne. Nej, hon är schysst. Gibt es hier Eis im Winter? Om det finns is här på vintern? Ja. Ja, Eis im Winter hier und kallt. Sehr kallt. Ja, ich habe Rock im Winter. Du hast einen Rock im Winter? Ja. Du, Rock. Mm. Det betyder kjol på tyska. Ytterrock, det är mantel. Jaha, alltså ich habe Mantel im Winter, nicht Rock. Mhm. Naja, aber jetzt ist ja Sommer und es ist herrlich hier, so grün. Mhm. Midsommar, in Juni also. Wunderschön. Ja, Midsommar, wie wichtig Hochzeit in Schweden. Nächstes Jahr, Midsommar, bist du ledig? Kannst du komma? Dann haben wir schön Hochzeit. Vad är det som är så kul nu då? Vad? Du har ju spriat till henne. Nej, det har jag inte. Jo, det är så här. Ledisch, ja. Det betyder ogift på tyska. Aha. Och Hochzeit, det betyder bröllop. Aha. Ich komme gerne nächstes Jahr und feiere mit euch Midsommar. Vad hör du? Jag hör, ingen förstod mig det. Ja, oh, tur är väl det. Du, håll dig till mer ofarliga ämnen. Das ist was? Was ist das? Was? Das ist was? Vadå? Was? Kan jag få dina ögon? Det är mycket folk här. Nisch kören lite. Liksom det är över. Va? Det är över. Liksom, det är mycket folk här. Kan du svenska? Ja, lite. Jag har lärt detta år. Men då har du förstått hela tiden. Ja, men det gör ingenting. Det har varit roligt. Ach så. Ja. Det är mycket roligt att kunna språk. Det är säkert. Ja, tänk så mycket enklare livet blir om man lär sig tyska. Och så mycket roligare sen. Så nu är det jag som tar itu med Välkommen igen, nybörjarkursen. Och jag fortsätter naturligtvis med Välkommen by Ums. Sen åker vi och hälsar på Inge. Ja. Ja. Ja, välkommen. Danke. Radio- och tv-kursen i tyska, Willkommen bei uns, inleds med ett introduktionsprogram i radio torsdagen den 14 september klockan 16.15 och söndagen den 17 september klockan 17.15 i radions program 2. Ni kan också få mera upplysningar om kursen från Utbildningsradion, kundtjänst 115 80 Stockholm. Telefon under kontorstid är 08 784-4240.
Har programtidningen kommit? Det här är några av Utbildningsradions TV- och radioprogram. Läs mera i programtidningen. Programtidningen finns nu att få i Pressbyrån, bokhandeln eller på biblioteket. Den finns också som taltidning och kan beställas från Utbildningsradions kundtjänst.